Mycket varmt välkomna ska ni vara till ett nytt klipp på min kanal! Det är dags att spela Sporkel med Soccer Players Mapped Out, alltså att vi ser kartor på fotbollsspelare och så ska vi gissa vem det är som åsyftas. Detta via pilar som indikerar vad spelaren i fråga har hållit till under sin professionella karriär. Vi har gjort det två gånger tidigare och ni verkar tycka om det. Jag tycker om det så att vi kör på. Det här är quiz nummer 6. Vi har gjort 3 och 4 i ett och samma klipp och så har vi gjort quiz nummer 5. De är ju då numrerade. Nu senast och sen så har vi den sjätte idag, så att vi har några till, det är totalt 16 tror jag. Om jag inte minns helt galet. Så att, ja egentligen, det är inte mycket mer att säga. Tumma upp klippet och prenumerera om ni vill och följ mig på Twitter om ni vill, det finns länk i beskrivningen till det. Och eh, dags att eh, köra igång bara det här, Soccer Players Mapped Out. Ni vet hur det funkar. Uh, spela. Där! Då ska vi se. 15 minuter har vi på oss, 21an. Mittfältaren 1995 inleder då... Det här är ju det svåra, va? Men han har varit i Chelsea och i Bayern München. Då är det Balak. Han har också varit i Leverkusen Och där har vi en målvakt som är holländare, det vet jag redan nu vem det är. Men han går från Ajax till Juventus till Fulham till Manchester United. Edwin van der Sar. Den, den, den kom direkt. Det finns inte så många holländska målvakter som har varit så bra dock. Eh, argentinsk spelare, forward. The fuck, det här, kan det vara det är Stefano? <laughs> det är den enda spelaren jag kan från Argentina. Men Real såg jag eh, Läs på, kids, om ni inte vet om det är. Vi har en fransos som har varit i Villarreal. Och i Arsenal Och i West Ham. Och spelat i Indien. Vänta ytter i. Nej det är är det Pires eller? Nej. Jo. Det där är inte West Ham kommer jag på. Det är något annat lag. Pires, just det. han var in det var där jag trodde faktiskt att han har varit i Indien. Men jag, jag trodde att han var så sent. Men det gjorde han. Här har vi en. Det här är en. Kroat. Som har gått till... Hajduk Split, antar jag. Eller Zagreb. Upp till Wolfsburg. Till Bayern München. Mandzukic! Han var ganska anonym i Wolfsburg. Han var ju typ anfallare där jag tag. Bakom när Jafito och Dzeko spelade. Oerhört oh, fint lag. Här är en polack. I Juventus och Roma. Och då borde man väl veta vem det är? Varför kommer jag inte på vem det är? Ja, men då vet jag! Äh, 70-tals-forward. Äh, Han heter så mycket som Spignev Bonjek. Va? Nej, Bosnik Bonjek. Där blev jag red. Vi är på... Äh, vad är vi nu då? Här går vi hela varvet runt. Det är det en chilenare, jag. Forward Salas. Gått från Chile via Argentina till... Äh, vad han nu var, Lazio. Och något mer. En striker i Bayern München. Det måste vara... Det är... Är det Gomez? Ja. Mario Gomez Den fantastiska. Den fantastiska Mario Gomes. Ukraina. Va? En ukrainsk spelare som har varit i Österrike och på sypen Som blev av 1990. Alltså den enda jag kommer på är han som coachade sen... Vad heter han nu då? Lobanovski det, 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 Är det inte han så vet jag verkligen inte. Valerij tror jag han heter. Men det... det vad jobbigt. Jag vet inte. Nej. Skit i han uh, Här då, en forward i uh, Australien som var i... Det där är Hamburg. Och uh, United. Österrikisk forward? Jo, uh, oh, nej men det är han. Oh, vad han! vad heter han, vad heter han, vad heter han, vad heter han, vad heter han? Han som gjorde mål mot Sverige i ett VM på 70-talet. Vad? Krankel! Måste vara han. Heter han inte så? Уров, kırg, kann, kanhl, sel, so Varför säger jag att han är Österrikare för? Nu är jag kvar på den förra. Gud vad dum! Det är ju en... Man blir så stressad av det här. Det är en engelsman. Och så var det Australien, inte Österrike. Herregud vad dum du är nu. En... En engelsk forward på 70-talet. Som var i United. George Best var det första jag tänkte, men det hade varit så pinsamt att glömma honom om det skulle vara han. Så att jag var tvungen att chansa. Det är inte han Robson eller? Brian Robson? Äh, England och 70-tal är jag inte bra på. då, en fransman i eh, eh, Chelsea och Real va? Och PSG, ja men det är Macielena. Jo det här måste vara en brasse då, som går till Milan. Forward. Kan det vara Giovanni Elber? Oh. Oh! Oj, oj, oj! Vad är det här då? 48 till 74? Det är jättelänge. Det var... Jag tror att han måste vara engelsman va? Som spelar till Roma. Och massa klubbar i England. Och Juventus, vem är det? More. Jackie Charlton, Bobby Charlton. Är någon av de där West Ham spelarna eller som vann VM. Vet inte. Och vad är det här? Är det en korsikan? Nej, det är ju Sardinien, den italienare. Vilka är SAS det är nu då? Jo, oh, men här det är ju... Äh, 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 är vi aldrig eller sola? Tack. Jag vet man inte var man ska börja. här En winger 90-09 i Barcelona och Arsenal. Borde inte vara skitsvårt, tänker jag. Gosta är det overmars? Ja. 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 Hur var det? Tom, of five. En, en västengelsman som spelade i USA och i Jove. Men varför, varför är det sådana här? Alltså 70- 80 jag och 80-tal då, jag kan 90- 50-tal typ. Nej, 50 kan jag inte heller. Så bra. Men en engelsman i Jove. Sluta 83. Nu chansar vi på de där som, som jag kan. Jackie Charlton Moore. Och han som hette... Nej jag vet inte, jag vet inte det. Forward som slutade 15 från... Är det Oudouai då eller? Jag tänkte Frolland först men det är... hon har ju varit i United. Inter. Han är det inte rekoba. VA? Det trodde jag ALDRIG! Han var inte vad? Det? det är bara chans Han som bränner straffen på San Siro faktiskt, Alvaro rekoba, Fantastisk fotbollsspelare. Och en dansk måste det här vara? Väl? Är det Elkär? Eller Laud... Nej, Laudup handlar ju av senare. Men... Eller är den dansk, chans. Alltså. Det måste det väl vara, Dansk får forward i barsa. 80... nu måste ha varit med 86. Elka. Olsen. Mårten Olsen. Och vilka är det där? Det där måste väl vara... Det är inte Wolfsburg, vilka är det? Men dansk i Barcelona borde inte kunna det. Alltså de hade ju en pappa, Bröderna Laudrup. Danmark. Elkjær, Jesper Olsen. Um... Arnesen? Nej äh, det går dåligt nu! Nej, äh, ja, det, det är ett namn jag tror jag kommer känna igen. Jag gissar att det här är en Österrikare va? Som går till Dortmund och... För annars skulle han inte... Eller nej, förlåt, Tjeckien. Ja, men det är ju... Um... Det... Offensiv mittfältare? Det kan inte vara Kolder. Offensiv mittfältare i, mittfältar i Tjeckien. Det är väl Tjeckien, eller? Ja, det är Tjeckien. I Dortmund. Det skulle kunna... Ja, smitsar. Smitsar. Vladimir Smitsar. Va? Är det inte det? Okej... Okay. På Borske är det väl inte? Nej, han hade vi ju nyss i ett av de här quizsen. Eh, men vad? Vi har bara fyra minuter kvar nu, och vi har rätt många kvar. Eh, mitt back 83 till 02 i Arsenal, Tony Adams. Nu steppar vi upp här. Manager, okej okay, Vad är det här då? I Real... Vad nu, Benitos. Okej, forward... Det är alltså, ukrainsk forward på 70-talet som inte är Valery Lobanovski. Ja, ja, det är det andra jag kan tänka mig att det är han. Ljubanivsk. För det är den enda jag känner till. Forward. Är han tysk eller? Spelar i Hamburg. Nej, han måste vara engelsman. Ingen aning. Ingen aning faktiskt. Ingen aning. Ingen aning. Det, här, det är svagt. Men den här dansken, han är väl dansk, antar jag. Vad skulle han ha spelat i Danmark? Tänker jag Arnesen, Elkjær um. Olsen. Nej. Och så offensiv mittfältare. Det här är inte bra alltså. Han går väl till Dortmund först och sen till Liverpool. Hur kan jag inte, hur kan jag inte veta vem det här är? Det måste vara... Eller är det? Nej, det är väl Liverpool? Nej! Nej, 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 det är Berger! Patrik Berger! Mål i EM-finalen 96. Åh, oh, jag trodde han Han kändes tidigare. Patrik Berger, snälla. Och så den här... Oh, vad är det? Fem stycken? Det är lite för mycket, känner jag. Och så här danskarna. Om han nu är dansk, men jag antar det. Jag tänker Danmarks 86-lag. Där spelar Elkjær. Nu har jag sagt alla namn åtta gånger, vi behöver inte säga det fler gånger. Här har vi alltså en... Eller en walesare eller? Nej. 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 Jag tror faktiskt inte det. Halv minut kvar. Nej, de här, jag, jag kan inte dem. Jag kan inte dem alltså. Jag tänker att... Jag tänker att vi ger upp. För det är ändå slut nu. Så gör vi så, så får vi se om det kommer på några jävla namn. Oleg Blochin. Alltså, jag vet att Oleg Blochin var... Han tränade väl, var han coach för Ukraina i EM 12 eller något sånt där? Han är gammal förbundskapten i alla, i alla fall. Mm, han hade de i EM. Och innan det också. Han har tränare i Grekland flera gånger. Jag hade ingen aning om han spelar karriär. Då har han alltså spelat i Dinamo Kiev. Den var ganska ljuten. Och så går han till Aris Limassol där. Och dessförinnan spelar han en säsong i Steyr, Ett lag i Österrike. Aldrig hört talat om. Den var svår. Kevin Keegan? Var Kevin Keegan så... Han är gammal den jävlen han är i 70 bast, jag tänker inte att han är så gammal. Han var i Hamburg. Ja... Oh. Nej, no, den, den var jag aldrig överhuvudtaget i närheten av. Sen då? John Charles? Det är faktiskt ett namn jag känner till det här av oklar anledning, men jag har bara hört det. Uh, Visste inte var han har spelat någonstans. Leeds och Juventus och... Lite i Roma också. Ja, oh. nej. Det är ingen aning om att han har spelat i så många klubbar, inget ansikte, vet ingenting. Det var faktiskt ett namn jag aldrig har hört. Giorgio Chinaglia. Det här ska vi ju kolla upp så att vi lär oss något nytt. Det är sällan det dyker upp fotbollsspelare jag aldrig har hört namnet på faktiskt. Men han flyttar till Swansea när han är liten tydligen. <laughs> Som 8-åring. Han flyttar till Cardiff, och börjar spela i Swansea. Och sen gör över 200 matcher i Lazio och flyttar till New York Cosmos. Jag har aldrig hört talas om killen. Rest in peace, han dog för några år sedan. Det var säkert en bra kille. Och Allan Simonsen. Den enda skandinav som vunnit Ballon d'Or. Den borde jag ju... Den borde jag tatt. Jag har ingen koll på hans klubbadresser heller. Jag visste faktiskt inte att han har varit i Barcelona. Jätteliten kille. Jaha, det var där han var. Han var i Borussia Mönchengladbach och gjorde väldigt bra. Elen Rodenkamp Simonsen. Jag såg honom aldrig spela va, men jag vet ju vem han är va. Han var ju uppenbarligen bra eftersom han blev den mesta spelaren i världen. I den största sport som finns i hela världen Men det här var svårt! Oerhört oh, svårt! Jättesvårt! Det började bra. Och sen kommer Oleg Blochin och sen kommer Kevin Keegan och sen kommer John Charles och sen kommer Giorgio Cinarlia. Och sen kommer Allan Simonsen. Väldigt svårt, väldigt svårt var det. Den här gången. Men det ska det väl få vara ibland. Det var nog den sämsta map, quiz, sporkel grejen jag någonsin har gjort på den här kanalen. Men nog om det. Glöm inte att prenumerera och tumma upp klippet. Och låt oss synas framöver. Det gör vi enklast om ni prenumererar, för då missar ni ingenting. Så att, kör på det. Och ta hand om er så länge.